Babuta ändrar en rörelse direkt. Vi kallar inte ändra, vi kallar att stärka positionen direkt. Det vill säga att om jag står här med en handled till exempel, har jag ett problem att jag blir så här på toppen, vilket ändrar väldigt många delar av golfsvingen, så kanske det är väldigt svårt att kunna ändra det, att låta det sätta sig in i muskelminnet. Den här Babuta gör att tejpen är flexibel till viss del, vilket gör att du har en frihet i handleden. Men när den väl kommer till ett ytterläge, vad vi kallar ett ytterläge, där vi har fått tillräckligt mycket flexibilitet, så tar tejpen över, vilket gör att vi automatiskt förbättrar positionen och du kan aldrig mer komma in i den positionen. Det vi vet är att det finns mekanoreceptorer i huden som påverkar våra rörelser direkt. Det finns studier från Sahlgrenska som visar att hudens mekanoreceptorer påverkar balans nästan lika mycket som i örat. Det vill säga att man kan registrera via mekanoreceptorerna signaler direkt till hjärnan som gör så att man vet var man är i själva svingen, svingrörelsen. Så att det är ett bra hjälpmedel för att hitta sin sving. Alltså en teknik, oavsett vilken teknik du har i hela världen, så är det energi vi pratar om. Antingen omvandlas energi till rörelsehastighet eller så blir det friktion i leder. Det finns en vanlig tejp idag som heter kinesiotape. Den är elastisk i 60-80%. Skulle du ha en sån på den här så kan du inte liksom, det händer ingenting. Det blir liksom som en vanlig led egentligen. Det vi har gjort är att vi har varit och över och testat massa olika tejp. Vi har hållit på med det här sedan 2007, var första gången som sagt när jag började med. Vi har varit i Kina och hittat rätt tejp med goda kontakter inne, som har en mycket stramare funktion, vilket gör att vår produkt är helt unik och är unik på marknaden på så sätt att vi har vår elasticitet. Michel Wies tejp tror jag är, vet jag inte, det finns nog inte så mycket forskning bakom den tejpen som säger någonting. Är det ett träningshjälpmedel? Men det är ju en tejp. Men det är samma typ av tejp, att vi har en hårdare elasticitet, eller mindre elasticitet. För det är rätt så höga krafter i golf. Och då krävs det att vi kan att det påverkar väldigt mycket leden, vilket gör att det stabiliserar bättre. Den tejpen har en viss funktion. Det finns för dåliga studier som täcker någonting, att säga att det är inflammationshämmande. Det kan inte jag köpa. Eller kan inte jag, det är för lite forskning. Men det är en jättestor, precis som du säger, så används det på OS i London. Var det var annan löpare och inom friidrott etc. etc. Golf har inte riktigt kommit till än, men det är fortfarande under olympiska reglerna än så länge tillåtet. Så att men vi jobbar mer som ett hjälpmedel för att hitta positionerna i svingen. Har Fredrik testat det? Ja, jag har testat lite grann här nu under detta året, och det blir ju en direkt feedback som gör att man känner ju direkt om man gör någonting fel i svingen, eller ett specifikt svingfel man har som man jobbar med, så känner man ju direkt att man, oj, nu gjorde jag fel igen. Och det är ju tack vare tejpen som gör att man känner det. Så att det är ju så som jag känner den stora följden, att du kan få direkt feedback utan att du behöver filma med kamera eller du behöver en tränare som står bakom och tittar, vilket gör att det är lättare att sköta träningen väl. Det är ingen domare som kommer och är nyfiken på vad du har på armen? Nej, det har ju inte kommit så långt än att det har kommit ut i tävlingssituation då. Mm. Men för min del så är det ju första hand ett träningshjälpmedel. Mm. Sen är det ju en senare fråga om man får använda det på tävling eller inte. Mm. Vad tror ni? Än så länge har Stensson under finalen i Dubai, Michel Wies har använder tejp, OS använder tejp, det är många som använder tejp, Fredrik Jakobsson använder tejp. Det är svårt att säga, tror jag. Det är upp till alla andra, jag vet inte. Och hur får man tag i den här tejpen? Tejpen kommer finnas på babuta.se. Vi också kommer i dagarna släppa en app som är en gratis app
där du kommer kunna ta ett foto. Du kommer välja ditt svingfel, du kommer kunna ta ett foto. Det här fotot skickas till oss. Med det fotot kommer du få en individanpassad tejp som du kan applicera själva. Och all information och instruktion hur du gör det finns via appen. Så att du kommer kunna få den hem direkt, hem till dig i brevlådan. Ja, det är ju givetvis så att det finns olika svingfel. Mm. Så det... Vi har... Var går gränserna? Vi har gjort till bland annat då att tappa vänster handled så här. Vi har gjort åt andra hållet att man skopar. Ofta när man chippar, kan du känna igen skopningen. När man kastar upp klubban för tidigt. Eller när man får för mycket läg. Det är egentligen de fyra på handleden. Sen har vi gått vidare till armbågsleden, så har vi chicken wing, även kallad. Man går upp lite så här genom träffen. Men även i baksvingen när vi tappar vidden i svingen. Så det är två för armbågsleden. Sen har vi koncentrerat oss på axelleden också. Vilket jobbar med connection. Jobbar med axel som går så eller framåt. Det är väldigt vanligt att den här sticker framåt. För det är väldigt mycket tyngd på klubban. Så att axeln sticker gärna framåt. Och har vi även en hållningstejp. Hållningstejp som är till uppställning så att vi inte står så här utan att vi verkligen får ut den här. Och alla de här typ av filmer finns på vår YouTube-kanal. Så där kan man gå in på babota.se och titta vidare på vilka typ av svingfel det finns. Det skulle se ut som en mumie om jag skulle... Tejpar man upp alla svingfel på en gång så kan man ju se intressant ut. Ja. Men ofta så har man inte mer än något enstaka svingfel. Oavsett om man är en proffs eller glad amatör. Så att, Men vi håller på att utveckla och kommer fortsätta utveckla för hela kroppen. Så att om du har fotled eller knäled eller höftled eller ländryggsproblem. Vi har gjort en ryggskottstejp bland annat. Men även olika typer av separationer. Så att allting kommer styras av antingen om du vill ha hjälp med någon led eller om du vill ha hjälp med en svingfel. Yeah.